Och här kommer del två på plats. Och här använder man en ordentlig lyftkran för att lyfta upp det här på plats. Just det. Till vänster har vi köket. Och den tredje delen är där, den som finns där ute på gatan som de nu lägger upp på lastbilsflaket. Kör fram hit till den där gröna bilen där och sen lyfter de fram den. Den ska vara här i mitten. Tjena. Det är hus. Nej, det är min brors. Ja, du är filmaren. Ja, han står där, du ser, han står där uppe och har uppsikt. Ja, på bergsnallen. Det var ju jag lätt för det. Man får prata med oss om. Och där har vi Dragan som står på bergsnallen. Oj, lite fåglar. Flyttfåglar. Kan det vara det?
Vi går ut på gatan och kollar. Just det, där har vi en lastbil med delar till taket tydligen.